Världen förlorade en popikon. Hon förlorade sin värld. Nu öppnar Michael Jacksons dotter Paris upp om missbruket, övergreppet och livet efter pappan i en intervju med Rolling Stone. De första åren efter pappans bortgång blev riktigt tuffa för Paris som försökte ta livet av sig i juni 2013. Hon led då av depression, självskadebeteende och ett drogberoende. Harris Jackson berättar även att hon utsattes för ett sexuellt övergrepp som 14-åring. Fåordigt berättar hon att det var en främling som gav sig på henne. Efter självmordsförsöket gick hon på college med behandlingsprofil och nu känner hon sig som en helt annan person. Harris avslöjar också att hon är övertygad om att popstjärnan blev mördad. Det var en fälla, säger hon till Rolling Stone. I samma intervju avfärdade hon även ryktena om att Michael Jackson inte skulle vara hennes biologiska pappa.